Jag får inte gå in på Netto mer och polisen är jättearg på mig. Men vad då? Jag menar, jag luktar vitlök för jag vill äta vitlök så inte fästingarna vill ha mig. Och sen har jag väldigt ont i öronen när det är så här mörkt och kallt och fuktigt och äckligt, va. Och så tänkte jag så här, men jag har ju en jättebra mössa till det, va. Ja, visst. Så då satte jag ju på med den mössan, va. Ja, så. Ja. Och sen så skulle jag ju köpa luftskott till mitt luftgevär, va. Så att då hade jag ju med mig det, va. Så, ja. Visst. Och så tänkte jag, jag går så här för liksom så inte folk tycker jag stinker mycket. Och det är världens liv! Så petiga. Skitlarvigt.